Välkomna in i köket på gården, och det här receptet jag ska göra idag, det måste ni bara göra om ni inte redan har lagat det. Det här är fortsättningen av den serien med husmanskost som jag startade i slutet av förra året. Och vi ska beta av ett gäng klassiker. Idag så är det kroppkakor på menyn. Jag kommer göra en liten take med min tappning. Och såklart så ska man inte strula till det för mycket när det handlar om klassisk mat. Och framförallt då husmanskost ska man göra. Så som man alltid har gjort det, tycker faktiskt jag. Det finns ju lite olika varianter av kroppkakor. Jag har valt att göra småländska kroppkakor. För att jag är mest bekväm med det. Och det går ganska snabbt faktiskt att göra dem. Och vad som skiljer öländska mot småländska är att småländska kroppkakor är baserad på bara kokt potatis. Öländska är riven råpotatis, så blandar de upp det med även kokt potatis. Det som händer när man gör dem med råpotatis, det är att det tar säkert en timme för dem att koka klart i vattnet. Det här tar bara kanske 6, 8, 10 minuter beroende på hur stora du gör. Men vi ska ta det senare sen. Vi ska börja med att tärna ner fläsket. Och här är ett fläsk som är rimmat. Och svålen är borttagen. Så att du inte har den här tjocka ytan som är själva liksom skinnet på grisen. Det tar vi bort i så fall. Och så att du bara har fettet. Hur mycket fett du ska ha, det får du välja själv. Vi kommer knapersteka de här ändå, så det mesta av fettet kommer att försvinna. Och här är en sån typisk maträtt som jag gillar att göra. När jag väl gör den så gör jag ganska mycket av den. För att det är ganska schysst att ha i frysen. Liksom, att kunna plocka fram bara som en lunch eller en snabb, jäkligt snabb middag. Och då kan man frysa bollarna innan man har kokt dem. Eller efter. Det spelar liksom ingen roll. Men du måste ändå sjuda dem i vatten innan du ska käka dem, om de har varit frysta. Så att jag skulle nog ha sjudit klart dem helt och hållet så de faktiskt är klara, och sen så sjuder jag dem igen sen när man väl ska äta dem. Och det här vill jag ha ganska smått nu, för att jag ska göra en variant av kroppkaks liksom formen som gör att jag vill ha ganska små bitar. Och den här varianten av kroppkaka såg jag första gången med en vän till mig som, ni som sett att vi gjort en nyårskasse på nyår, var en kille som heter Fabian, men ni kanske sett honom på Godare också. Han gjorde en kroppkaka här på Gotland som i en stubbe typ, alltså en avlång variant. Så det ska vi göra idag. Sen vill man ju tärna ner de här rejält, ganska smått vill jag ha dem. Så att det är enkelt att fylla själva kroppkakan med. Och sen går jag bara över dem en gång till. Medelhög värme på pannan. Så att faktiskt fettet hinner smälta ordentligt. Hej Britta. Kom Britta, hon var lite sugen på fläsk här också. Sen så ska vi såklart ha lök i den här också. Helt vanlig gul lök. Fint, fint hackad. Här får ni liksom verkligen visa era hackskills. Då blir löken klar. Då vill vi bara att fettet här ska släppa. Sen ska vi verkligen knapersteka det här ordentligt. Därefter har vi i löken. Så den bara mjuknar lite grann. Och under tiden vi väntar på det här så ska vi rosta lite hasselnötter. Och då tycker jag enklast att man gör det i ugnen. Och på 180 grader så får de ligga där och mysa ganska länge. Så att de verkligen blir helt genomrostade. Rostar man dem i pannan, då får man dem mest liksom bara på ytan. Och det här ska vi bara ha att toppa våra kroppkakor med sen. Och nu när vi väntar på att vårt stek ska bli krispigt och härligt, så kan vi göra våran deg. Och det är en mjölig potatis, ganska viktigt. Det är också ganska viktigt att det inte blir väldigt mycket vatten i den. Så jag brukar koka den med skalet på.
Både för att det spar tid och att det spar också att det inte suger in så mycket vatten in i potatisen. Samt att man sen ångar av den ordentligt, så att den här är ju helt torr nu. Och har svalnat något, men ska inte bli helt kall heller. Men det går inte liksom att jobba med en helt varm kokande potatis. Liksom. Det blir ju alldeles för varmt. Och sen så pressar jag den bara igenom och skalet hamnar liksom här. I själva locket eller pressen. Så att du behöver liksom inte skala den när du väl ska pressa potatisen. Då fångas ändå skalet upp. Sen bara plockar man bort det så här. Kolla. Slipper man skala. Superskönt ju. Ja. Visst, lite skal kommer kanske med då, om man nu ska vara sån. Men det gör väl ingenting. Och nu ska vi göra själva degen då. Då har vi ägg. Jag kör ett helt ägg. Börjar så i alla fall. Och sen så har vi i mjöl. Salt. Även fast vi har ett rimmat fläsk nu så behöver det vara ganska mycket salt i den här. Sen bara degar vi ihop det här. Och nu får man gå lite på känn. För det beror lite på hur vattnig eller hur mycket vätska du har lyckats få ut ur din potatis. Lite så här beroende på om du använder vetemjöl special eller bara vanligt vetemjöl. Vilken potatis du använder, hur stora äggen är. Så vi får känna efter lite hur man vill ha sin deg. Och i receptet som ni hittar nere i beskrivningen så är ju de mängderna som jag använder. Men ni måste ändå tänka efter lite själva liksom. Är degen alldeles för kladdig som den är nu till exempel, då kanske jag behöver ha i mer mjöl. Är den för torr, då kanske man kan knäcka i ett ägg. Det ska vara någonting som man kallar liksom en formbar deg. Och inte för kladdig heller. Det kan man ju testa så här. Man ska kunna göra en boll. Arbeta lite med den. Knyta ihop den liksom. Lite mer mjöl behövs. Nu gillar jag den här när den kanske är lite åt det kladdigare hållet än att den är för fast. Det blir liksom lite enklare att sluta den då när man väl får in fläsket i kakan. Kakan, eller det är som att det var inte säd, men det är en kroppkaka. Det är så, ni fattar vad jag menar. Här är jag ganska nöjd med den. Som ni ser här nu så kan jag rulla den. Jag kan trycka till i mitten och fylla den med någonting. Jag vet, test. Fyllning. Så. Och jag skulle också kunna stänga den. Och det är ju stängningen här som är ganska viktig, så att man får liksom en solid, ska man säga, vägg av potatis och liksom själva kroppkakedegen. Annars kan den lätt flyta ut. Den här kanske några skulle säga var lite för kletig. Men jag tycker inte. Jag tycker den här är ganska bra. Smakar den? Mm. Den får stå och vila lite nu då. Det behöver den absolut inte göra. Men vårt fläsk är inte riktigt klart än. Så nu väntar vi egentligen på att fläsket ska steka. Sen går vi in med löken och låter den steka med och bli mjuk. Och sen så kryddar vi upp det här med nymalen kryddpeppar och muskotnöt. Här är det viktigt att kryddpepparen är just nymalen eller nymortlad i det här fallet. Det ger liksom ändå extra, en liten extra smak av nylagat, samt att du får ut liksom lite extra dofter ur liksom själva kryddpepparn. Och kryddpeppar har jag lite svårt för, så jag kommer inte överkrydda den här med kryddpeppar, så jag trycker på lite extra med muskoten istället. Nu håller det på och kokar för fullt här med kroppkakor. Självklart ska jag visa hur man gör dem, men jag måste bara plocka upp de här som jag har gjort här. De här runda, vanliga, så som man är van att se kroppkakor, det vet ni ju alla. Har ni säkert sett tusentals människor på internet göra tidigare. Men jag brukar göra så att jag rullar ut det på en skärbräda, lite mjöl så att det inte kladdar för mycket. Och sen så skär jag upp den i storlekar som jag önskar att min kroppkaka har. Och jag föredrar när det är lite mer fyllning än vad det är kroppkakedeg. Så jag har ganska små enhet av själva vikten kroppkaka i vikten deg. Så att inte jättestor. Och sen så plattar jag till den.
Vi har plattat till den ganska mycket så den är kanske en 6-7 mm tjock. Och sen fyller jag den med så mycket fyllning jag vågar. Och där är det lite noga med att inte få för mycket fett på kanten så den inte nyper ihop. Men oftast är det en ganska så formbar. Därefter sänker man ner kroppkakorna i saltat, lätt sjudande vatten. Alltså, det ska små koka. Behöver inte stormkoka, det småbubbla lite grann. Och då sjunker de till botten. Sen så när de är klara kommer de liksom resa sig och börja flyta. Och sen brukar jag köra dem kanske 1-2 minuter till. Så då blir de helt klara. Och sen är det den här stubben, rullen då. Ja, den ska vi på och göra nu. Då mjölar jag ett skärbräda. Försöker få det här till en rulle också. Sen tar jag plastfolie och kollar då så att den här plastfolien som ni använder är lämplig för att använda i värme. Den här tål ju 110 grader tror jag, om jag inte minns helt fel. Jag kör 2 lager. Lägger den här stubben i mitten. Pang. Plattar ut. Tar en liten kavel och nu ska vi se om det funkar utan mjöl. Det gick helt okej. Här, den här änden vill jag liksom inte ha så mycket mjöl på. Utan här vill jag ju kunna knipa ihop den. Det här kommer vara lite kladdigare än vad den andra varianten är. Och jag gillar hellre att ha lite kladdig deg än för torr deg. Så använd istället lite mjöl, extra mjöl när ni liksom degar ut den i så fall. Om ni inte är nöjda. För mycket mjöl i degen, då gör den liksom lite så här klistrig eller gummiaktig typ. I konsistensen, och det gillar inte jag. Får ni kanske komma närmare om ni känner för det. Så ska vi visa. Lägger vi ut här. Ganska mycket med fyllning. Så. Och nu då vill vi vika ihop den här. Så nu är det bara att pula ihop den här på lite. Var lite försiktig. Vika upp den. Vika upp den här kanske. Får ni testa er fram lite. Nu ska den här bli så tight som det bara är möjligt. Nyper man ihop det. Kolla. Vill vi inte ha någon plast emellan så. Så vi liksom verkligen se till att det är hopdegat ordentligt. Möter med den andra plasten. Så. Snyggt här. Och sen brukar jag liksom, när jag får till den här viket. Så brukar jag dra. Så man verkligen får ihop det här ordentligt. För det här ska vara liksom så lite luft som möjligt i den här stubben. Så, och sen så ska vi dra ihop den här. Och nu är det ju viktigt att det inte är någon luft i den här. Så gärna liksom försök öppna upp den här en gång extra och tryck ut luften så du verkligen får säkerställa att den inte är någon luft i. Kan man knyta ändarna. Och nu är det ju jättesmidigt om man har en ångung som jag har det. Då kan man ånga den här och egentligen nästan glömma bort den typ. Nu sänker vi ner den här i sjudande vattnet. Nu fattar man ju vem som helst, det här behöver inte vara saltat egentligen. Och nu kommer den här bli liksom sned, men det får väl bli så. Låt den sjuda, låt den inte ligga i botten. Och när den har rest sig upp och liksom flyter så ska den ha 6-7 minuter till. Sen läggs den på en plåt in i kylen och låter den svalna. Sen kommer vi tillbaka när vi ska steka upp det här och äta allting. Under tiden så fortsätter jag göra lite kroppkakor här av det som är kvar. Nu är det dags att steka på våra kroppkakor. Det tycker jag blir som godast av förut. Förr i tiden. Originalet till att man faktiskt steker sina kroppkakor. Det var ju liksom restmat förut. Att man gjorde sina kroppkakor, åt dem när de var kokta och klara. Käkade dem med kanske skirat smör och lite lingon. Sen så blev det över så säljde man in det i kylen eller i svalen. Och sen så stekte man dem dagen efter. Jag gillar ju när de ska stekas. Det blir mycket, mycket godare tycker jag. Jag har provskurit i den här lilla stubben som vi hade. Nu har ju den fått svalna ordentligt så den är helt kall. Och sen skär jag den när vi fortfarande har plasten på. Mycket god fyllning här. Drar vi bort plasten. Det här blir jättebra. Superfina små kroppkakor. Nu bryns de här på i rikligt med smör. Sen serveras det här klassiskt med rårörda lingon, skirat smör och rikligt med grädde.
vi då två varianterna av kroppkakor. Alltså de smakar ju exakt likadant. Det är bara lite olika sätt att laga dem på. Och den här stubben, rullen, man får ju lite enklare att steka dem. Det går ju att få yta på båda sidorna. Det kanske, ska man göra väldigt många så är det väldigt fördelaktigt att göra just den rullen och bara skiva upp sen. Rullar dem, känns, båda två känns ju liksom mycket hantverk, absolut. De runda är ju klassiska, så ja, det spelar inte så stor roll. Ni får göra som ni själva vill helt enkelt och som ni själva tycker är smidigast. Men testa den här rullen, det är ju alltid kul att göra någonting som är lite annorlunda. Men nu är frågan, vad smakar det? Det här är för jäkla gott alltså. Mm. Att få den här tydliga stekytan tycker jag gör hela den här rätten. Alltså jag har lite svårt för när man får dem bara kokta och de blir lite soggiga. De blir väldigt, upplevs väldigt mastiga, det gör de här med. Men du får ändå någon form av motstånd när du tuggar. Viktigt är också att få steka ur fettet ur fläsket så att du inte får det här liksom soggiga fettet när du tuggar. Det är inte alls trevligt. Och även grädde till det här. Har inte jag ätit jättemycket tidigare utan vi bara kört liksom brynt eller skyrat smör och lingon. Men grädde är ju förbaskat gott till det här. Samt att när ni rostar era nötter så gör det verkligen i ugnen. För att när du gör det i ugnen så går liksom rostningen in i hela nöten. Så som ni ser här så är ju verkligen nöten rostad inifrån och ut istället för att bara få en ytrostning. Så det tycker jag verkligen är det bästa med det här. Sen är det så små detaljer som att lingonen, har du råröra lingon så ska de också vara råröra tycker jag. Inte så mycket socker utan mera liksom ganska mycket hela lingon. För de har ju de här lite så här tanninaktiga, det här lite sträva och ihop med det söta och det feta blir ju väldigt väldigt gott istället för att det blir som en sylt som bara är söt. Så tänk lite på det, ha lite väl, alltså inte jätterörda lingon så blir det superbra. Det här hoppas jag ju verkligen att ni lagar nu och receptet på det här hittar ni ju nere i beskrivningen via den länken som ligger där. Sen så vill jag höra vad ni tycker att jag ska laga för svensk klassiker framöver. Och har ni inte tittat på avsnitten där vi renoverar gården så häng gärna med där för det händer jättemycket ute i ladan framöver. Tills nästa gång vi ses hoppas jag att ni har lagat det här och glöm inte bort att prenumerera på kanalen, skulle göra mig jätteglad. Och sen som vanligt tar ni hand om varandra så får ni ha det jättebra. Ses snart igen. Hej då.